Välkomna till Karlstad domkyrka idag, där vi får fira högmässa tillsammans på femte söndagen i fastan. Och temat för idag är försonaren. Vi säger välkomna till er som är här och till er som följer oss via digital sändning. Och idag hälsar vi särskilt välkommen till församlingsrådet från Linköpings domkyrkoförsamling. Varmt välkomna. Idag följer vi andra årgångens textläsningar och de finns i psalmboken på sidan 1374 till 1376. Kollekten idag, det är en församlingskollekt som går till Karlstads kyrkliga stadsmission. Och jag läser ett litet brev ifrån stadsmissionen. Karlstads kyrkliga stadsmission är en fristad för dem som lever i en utsatt livssituation eller riskerar att hamna i en utsatt livssituation och som vistas i Karlstad. Flera av våra gäster berättar om situationer där vår verksamhet har gjort skillnad för dem. Ett mål mat, torra sockor, hjälp med att ringa en myndighet, någon som har lyssnat när livet har känts svårt. Vi har under hösten 2021 återigen öppnat upp för matservering inomhus efter att under mer än ett år fått möta våra gäster utomhus på grund av covid-19. Vi serverar frukost på vardagar 8-10 samt lunch måndag till lördag 11-13. Att få ett mål mat i magen eller bara få sitta ner och samtala med en kopp kaffe i handen är livskvalitet. Små, små stunder som ger våra gäster känslan av att vara sedda och värdefulla. Karlstads kyrkliga stadsmission är en fristående ideell förening som vilar på Svenska kyrkans kristna grund. Och de pengar som kommer in via denna kollekt möjliggör att vi kan fortsätta att ha öppet och möta de människor som behöver ett extra stöd i form av mat med mera. Tillsammans gör vi skillnad. Marie Björklind, verksamhets i Karlstad kyrkliga stadsmission. Och den kollekten, den swishar vi eller lägger i korgen vid utgången. Så ska jag också påminna om några saker i det programmet som ni har fått, ni som är här. Jag vill särskilt poängtera att på tisdag kväll klockan 18 så är det en trivselkväll här i församlingshuset mitt emot. Och nästa söndag kväll klockan 18 får vi lyssna till en konsert av Karlstad motettsällskap, Requiem av Fauré. Av omsorg om varandra får vi tänka på att hålla respektfullt fysiskt avstånd när vi rör oss i kyrkan. Det finns fortfarande ett coronavirus i samhället. Därför vill vi också uppmana er att lämna kvar psalmbok och gudstjänstordning i bänken då ni går. Att vi firar mässa innebär att det också är nattvard. Vi tillämpar intinktion, vilket betyder att du får ta emot brödet i din hand och sedan själv doppa det försiktigt i vinet. Våra oblater är glutenfria och vinet är alkoholfritt. Och efter gudstjänsten så har vi ett enklare kyrkkaffe vid utgången. Ni får gärna stanna och delta i det. Så ber vi. Gud, vi samlas i ditt namn och ber om ditt stöd. Visa oss vägar som leder till liv. I Jesu namn. Amen. Så får vi lyssna till klockringningen. Thank you.
I Guds, Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Guds kärlek rymmer hela vårt liv. Gemenskap och ensamhet, smärta och glädje, styrka och utsatthet. Gud omsluter oss på alla sidor och känner oss vid namn. Försoningen ger en möjlighet att gå vidare, även när det värsta har hänt, när inget kan bli som förut. Försoningen kommer Kristus med till oss. Gud är nära med nåd och barmhärtighet genom Jesus Kristus. Låt oss be och bekänna. Jesus Kristus, jag kommer till dig i längtan efter upprättelse. Jag har brustit i kärlek till dig, till skapelsen, till mina medmänniskor och mig själv. Förlåt mig. Möt mig enligt ditt löfte att ta emot alla som söker dig. Till dig som ber om dina synders förlåtelse säger jag på Jesu Kristi uppdrag. Dina synder är dig förlåtna. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Tack Gud för att du möter oss med förlåtelse och ger oss kraft att leva. I Jesu namn. Amen. Helige Herre Gud, helige starke Gud, helige barmhärtige frälsare, du evige Gud, förbarma dig över oss. Försoningens Gud, vi tackar dig som sände din son för att rädda världen. Av din kärlek lever vi. Omslut oss med barmhärtighet och hjälp oss att ta emot din nåd. I Jesu namn. Amen. Då ska vi lyssna till dagens textläsningar. Abraham och Sara får till slut sonen Isak som Gud har lovat dem. Genom honom ska Abrahams ättlingar bli lika talrika som himmelens stjärnor. Men när Isak kunnat bli lite större kommer Herren med en oväntad befallning till Abraham. Vi läser från första Mosebok, 22 kapitlet, verserna 1-14. Gud satte Abraham på prov. Gud kallade på honom: Abraham, här är jag, svarade han. Gud sade: ta din enda son, honom som du älskar, Isak, och gå till landet Moria och offra honom där som brännoffer på ett berg som jag ska visa dig. Tidigt nästa morgon sadlade Abraham sin åsna. Han tog med sig två tjänare och sin son Isak, högg ved till brännoffret och gav sig iväg mot en plats som Gud hade talat om. Den tredje dagen fick Abraham se platsen på avstånd. Då sa han till tjänarna: stanna här med åsnan medan jag och pojken går dit bort för att tillbe. Sedan kommer vi tillbaka till er.
Abraham tog veden till brännoffret och lät sin son bära den. Själv tog han elden och kniven och så gick de tillsammans. Far, sa Isak. Ja, min son, svarade Abraham. Isak sade, här är eld och ved, men var är fåret som ska offras? Min son, sa Abraham, Gud utser åt sig, det är ett får som ska offras. Så gick de båda tillsammans. När de kom fram till platsen som Gud hade talat om byggde Abraham ett altare. Han la upp veden och band sedan sin son Isak och la honom på altaret ovanpå veden. Och Abraham sträckte ut handen och tog kniven för att slakta sin son. Då ropade Herrens ängel till honom från himmelen. Abraham, Abraham! Ja, svarade Abraham. Här är jag. Ängeln sa, lyft inte din hand mot pojken och gör honom inte ett ont. Nu vet jag att du fruktar Gud, nu när du inte har vägrat mig, din enda son. När Abraham såg upp fick han se en bagge som hade fastnat med hornen i ett snår. Då gick han bort och tog baggen och offrade den som brännoffer istället för sin son. Abraham gav den platsen namnet Herren utser. Idag säger man på berget där Herren blir sedd. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. I början av apostlagärningarna får vi vara med när Petrus och Johannes botar en man vid sköna porten. Händelsen väcker stor uppståndelse och väl inne i templet börjar Petrus undervisa dem som vill lyssna om Jesus. Vi kommer in i berättelsen samtidigt som de religiösa ledarna dyker upp. Vi läser från apostlagärningarnas fjärde kapitel, verserna 1-12. Medan Petrus och Johannes talade till folket överraskades de av prästerna, tempelkommendanten och saddukeerna, som inte kunde tåla att apostlarna undervisade folket och med hänvisning till Jesus förkunnade uppståndelsen från de döda. De grep dem och höll dem i häkte till nästa dag eftersom det redan var kväll. Men många som hade hört ordet kom till tro, och tillsammans var de nu omkring 5000 män. Nästa dag samlades de högsta styresmännen samt de äldste och de skriftlärde i Jerusalem. Överste prästen Hannas var där, liksom Kajafas, Jonatas och Alexandros och alla av överste prästlig släkt. De lät föra fram apostlarna och frågade dem, genom vilken kraft eller i vems namn har ni gjort detta? Då fylldes Petrus av helig ande och svarade dem, ni äldste och folkets ledare, när ni idag ställer oss till svars för en välgärning mot en sjuk och vill höra hur han har blivit botad, då ska ni veta, ni alla och hela Israels folk, att det skedde genom Nazaren Jesus Kristu namn. Tack vare honom som ni korsfäste och som Gud har uppväckt från de döda står den här mannen frisk framför er. Jesus är stenen som föraktades av husbyggare men blev till en hörnsten. Hos ingen annan finns frälsningen, och ingenstans bland människor under himlen finns något annat namn som kan rädda oss. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Thank you.
heliga evangelium. Som är hämtat ur Markus evangeliets 12:e kapitel, verserna 1-12. Jesus talade till överste prästarna, då skriftlärare och de äldste i liknelse. En man planterade en vingård, satte stängsel kring den, högg ut ett presskar och byggde ett vakttorn. Därefter arrenderade han ut den och reste bort. När tiden var inne skickade han en tjänare till arrendatorerna för att hämta en del av vingårdens skörd. Men de grep honom, pryglade honom och körde iväg honom tomhänt. Då sände ägaren en annan tjänare till dem. Honom slog dem i huvudet och skymfade. Då skickade han en till och honom dödade dem. På samma sätt med många andra. En del misshandlade dem och andra dödade dem. Nu hade han bara en, sin älskade son. Och honom skickade han som den siste. Han sade, min son kommer de att ha respekt för. Men arrendatörerna sade till varandra, här har vi arvtagaren, kom så dödar vi honom. Då blir det vi som får arvet. Och de tog fast honom och dödade honom och kastade honom utanför vingården. Vad gör nu vingårdens ägare? Han kommer dit och tar död på arrendatorerna och ger vingården åt andra. Har ni inte läst det här stället i skriften? Stenen som husbyggarna ratade har blivit en hörnsten. Herren har gjort den till detta och underbar är den i våra ögon. De hade gärna velat gripa honom men var rädda för folket. De förstod att hans liknelse var riktad mot dem. Därför lät de honom vara och gick sin väg. Så lyder det heliga evangeliet. Lovat vare du, Kristus. Jag måste ju ärligt säga att jag fastnade i den gammaltestamentliga berättelsen av dagens texter. Berättelsen om Abraham och Isak. Så sa en av mina professorer på universitetet när jag läste några kurser om Gamla testamentet. Denna berättelse, den har aldrig hänt och händer dock varje dag. Den har aldrig hänt, det är ingen historisk berättelse, sa han. Och syftar då på att berättelsen snarare var ett försök av folket Israel att tolka sin egen utsatthet genom tiderna. Och samtidigt så händer den ju varje dag. Många gånger har Israel varit just lik Isak, skräckslagen och bunden. Ni vet hur det har gått även in i vår tid. Den här berättelsen påverkar våra gudsbilder och jag får inte ihop det. För hur passar denna berättelse ihop med våra bilder som vi har nu? När vi till exempel tänker på bilden av den kärleksfulla och livsbejakande Gud vi har. En kärleksfull Gud ställer inte medvetet en förälder på prov och kräver inte av dem att slakta sitt barn. Man kan ju verkligen undra vad det är för Gud vi har. Abrahams barnbarn Jakob kallade Gud en gång senare för Pachat Isak, Isaks skräck. För det är ju klart, det måste ju ha varit ett trauma för Isak och troligtvis även för Abraham. Det måste ha varit en fruktansvärd skräckupplevelse för Isak. Det som hände honom på berget Moria. Han måste känna dödsångest, svek och panik. Och han fick sedan bearbeta detta resten av sitt liv. Och fortfarande fanns det med i flera generationer efter. Pachat Isak, Isaks skräck. Man kan ju undra vad det är för Gud vi har. För det är ju du Gud. Det som hände pojken på berget. Det var ju du Gud, kallad skapelsen eller livets Gud. Men också Isaks skräck.
Och det är ju du, Gud, kallad kärlekens Gud, som nu ser hatet i kriget i världen, i Ukraina, i Afghanistan, i Israel och på flera ställen i världen. Var är din ängel nu som ropar till alla maktgiriga krigsförare? Lyft inte din hand mot din granne och gör honom inget ont. Var är din ängel? För allt hade ju börjat så bra, det med dig och Abraham och Isak. Isak bär på ditt löfte. Du gav Abraham ett löfte om att han skulle bli fader till många folk. Så många som stjärnorna skulle folken bli. Abraham var nästan 100 år gammal och hans fru Sara var också gammal. När de inte vågade tro på att bli föräldrar längre, då lät du undret ske och hon blev havande. Och det som Sara tyckte var löjligt och omöjligt, det förvandlade du till ett lyckligt skratt. För dig är ingenting omöjligt, Gud. Sonen som de fick kallade dem Isak. Gud skrattar, betyder det. Gud, du skrattar och gläder dig tillsammans med Abraham och Sara. Vilken fantastisk start det var. Allt hade börjat bra i någon annans liv också. Då i stallet i Betlehem. När herrarna finner Maria och Josef och barnet i krubban. Då stod himlen vid öppen. Lovsjungande änglar svävade omkring och en strålande stjärna lyste upp den svarta natten. Och nu har man slängt hörnstenen. Arrendatorerna i dagens evangelietext planerar för att döda arvtagaren för att få arvet för sig själva. Nu är vi snart in på vägen till stilla veckan. Där får vi höra om en faders enda son som är på väg upp till ett annat berg, till Golgata. Och även denna son bär vid med sig i form av ett kors. Allt hade börjat så bra, men mellan dessa goda början då och skräcken idag, mellan Guds skratt och Isaks skräck, mellan stallets frid och dagens krig, ligger två platser nära varandra. Berget Moria och berget Golgata. De ligger så nära, men vi vet inte hur vi ska få ihop det. Hur vi ska få ihop dessa löftesrika, skrattande och goda början med denna skräckslagna slut. Ibland är det svårt att veta hur vi ska få ihop det, Gud. Ditt skratt och din vänlighet, dina underbara berättelser, din kärlek som vi möter i varje stilla susning. Och skräcken inför din vrede, din mörka sida, din dundrande stormvind som kväver och tar bort luften vi andas. Ibland tror vi att vi känner dig och vet vem du är. Och ibland slår du sönder alla våra bilder och föreställningar. Då förstår vi oss inte på dig och inte heller på världen och oss själva. Vi befinner oss mitt i ett skräck och vi vet inte när det tar slut. Hörnstenarna av många hus är borta, förstörda. Vi ser så många ruiner när vi slår på tv:n. Världens fundament vacklar. Var är din ängel, Gud? I de judiska tolkningarna av berättelsen om Abraham och Isak så finns det några som pekar på att det visst finns ett offer i denna historia. Ett kapitel senare i Bibeln berättas det om Abrahams fru Sara som dör. Det tolkas som så att när hon fick reda på vad som hände på berget, då stannade hennes hjärta av skräck. Och så fick Abraham begrava sin fru till slut, Isaks mor. Skräcken som hennes barn fick uppleva förlamade hennes hjärta så att hon dog. Hur många mammor och pappor får uppleva detta i våra dagar? Hur många förlamade hjärtan slutar slå nu i vår tid
när många föräldrar får lämna sina barn och oavsett ålder, i fara och ovisshet om de överlever nästa dag. Hur många föräldrahjärtan stanna där det inte finns en ängel som ropar stopp i sista sekund. Och där det inte finns en bagge i busken som kan bli träffat av den rasande raketen istället. Förlåt, jag vet ju att ni inte kan svara på det heller. Jag önskar bara att de som driver kriget, oavsett var det nu är, må tänka på alla dessa barn som blir skräckslagna och bundna. Och att de må lyssna på sina egna hjärtan mer än på sitt maktbehov. Tur att berättelsen om Gud och människan inte slutar med berättelsen om Abraham och Isak. Tur att berget Moria och Golgota ligger så nära varandra. Många generationer efter Isaks skräck och trauma befann sig ju ytterligare en fader och en son på vägen upp för ett berg. Faren var på väg med sin enda son, med sonen som han älskade. Det var inte på berget i Moria, utan de var på vägen upp mot Golgota. Och även denna son bar på sig ett löfte. Genom honom skulle alla folk på jorden bli välsignade och räddade. Genom honom skulle alla folk hitta vägen till Gud. Men på vägen upp till Golgata ser det inte ut som om det inte att det fanns kvar så mycket av det stora löfte. Utan det såg snarare ut som så att han bar på sitt eget misslyckande. Han bar veden till sitt eget offer i form av ett kors. Och denna gång finns det ingen ängel som ropar stopp i sista sekund. Denna gång finns det ingen bagge i närheten som kunde offras istället. Och det är så som i liknelsen i dagens evangelium. Denna gång visade arrendatorerna ingen respekt för vingårdsägarens egen son, utan de tog fast honom och dödade honom. Innan han dog på korset gick Jesus hela vägen upp på berget och han fick ihop det vi inte klarar av. Han överlämnade sig trots allt i Guds händer. Fader, i dina händer lämnar jag min ande. Dessa är Jesus sista ord enligt Lukas evangeliet. Orden är hämtade ur Psaltarpsalm 31. Med dessa ord som han hade i sitt minne kunde Jesus hålla fast vid sin tillit till Gud. Han använde dessa ord när han själv inte hittade egna ord längre. Psaltarpsalm 31 bes nu varje dag i Ukraina. Människorna där använder orden för att hålla fast vid sin tillit till Gud när de själva inte hittar egna ord för allt elände som de får uppleva i dessa dagar. Dessa ord är ett skydd mot att deras hjärtan inte ska stanna av all skräck. Jesus lägger sin framtid i Guds händer och därför får han också en framtid ur Guds hand. I 3 dagar efter hans död på korset såg det inte ut som om det fanns en framtid. Men sen första påskdagens morgon har vi alla fått Guds löfte om en framtid som finns där för oss även om vi inte får ihop det. Även om vi inte förstår och om Gud verkar vara motsägelsefullt för oss så finns det räddning och en framtid för oss. Vi ber dig Gud, du skrattande och skrämmande Gud, låt oss inte ge upp hoppet. Hjälp oss att tro på din räddning. Hjälp oss att tro på räddning för alla barn och för oss alla i vår söndagslitna värld. Vi ber dig Gud, se på alla dessa platser där dödsångesten råder och som skulle kunna heta Moria i våra dagar. Se dit och låt dig synas där. Ge oss en påskdagsmorgon, en chans till nytt liv som är starkare än döden. Och jag vill avsluta med de sista orden ur Psaltarpsalm 31. Var starka, fatta mod, alla ni som hoppas på Herren. Amen.
Låt oss då stå upp och tillsammans stämma in i kyrkans bekännelse. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror och på den helige Ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Vi kommer inte att samla in kollekten under kommande psalm, trots att det står i bladet, men ni kan ju ta tillfället i akt att swisha nu. Annars kan man lämna kontanter vid utgången till Stadsmissionen här i Karlstad. Thank you.
Och så låt oss be kyrkans förbön tillsammans. Ni hittar församlingssvaren till litanian i agendan. Evig allsmäktige Gud, för allt ont, för djävulens grymhet och list, för pest och hungersnöd, för krig och världsbrand, för ondskans makter i himla rymdena, för uppror och splittring, för eld och våda, för ont brott död, för den eviga döden. Genom din heliga födelse, genom ditt kors och din död, genom din heliga uppståndelse och himmelsfärd, i frestelse och fall, i välgång och lycka, i dödens stund, på yttersta domen. I arma syndare, du leder och bevara din heliga kristna kyrka, att du sänder trogna arbetare i din skörd, att du med ordet ger din ande och kraft, att du gör ditt namn känt i hela världen, att du enar alla trogna, så att det blir en jord och en herde. Att du förunnar alla folk fred och andräkt, att du skyddar och bevarar vårt land, att du välsignar våra hem, att du för de unga på dina vägar. Att du tröstar alla bedrövade och svårmodiga, att du undsätter alla dem som är i nöd och fara, att du vederkvicker och hjälper alla sjuka, att du välsignar allt gott verk, att du förbarmar dig över alla människor, att du nådigt hör vår bön. Herre allsmäktige Gud, du som är
för det botfärdiga sockar och tröstar bedrövade hjärtan. Hör den bön som vi vår nöd bär fram och hjälp oss så att allt det onda som djävulen, världen och vi själva tillfoga oss genom din andes kraft blir till intet gjort. Så vill vi frälsta från allt ont i din församling alltid tacka och lova dig. Genom Jesus Kristus vår Herre. Gud, du som genom din son har gått lidandets väg för kärlekens skull, tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem i vårt pastorat som genom döden tagits ifrån oss och som vi nämner vitt namn. Evi Marianne Bengtsson, i en ålder av 92 år, 6 månader och 7 dagar. Erik Aina Eriksson, i en ålder av 92 år, 9 månader och 15 dagar. Carl Erik Gunnar Hellberg, i en ålder av 86 år, 10 månader och 25 dagar. Astrid Sylvia Jansson, i en ålder av 84 år, 7 månader och 12 dagar. Karin Gunhild Sofia Jansson, i en ålder av 83 år och 2 dagar. Astrid Alice Ingeborg Larsson, i en ålder av 93 år, 2 månader och 9 dagar. Karl Olof Lindström, i en ålder av 79 år, 5 månader och 1 dag. Ivan Eskil Lundbäck, i en ålder av 84 år, 5 månader och 9 dagar. Monica Margareta Nilroth, i en ålder av 88 år, 2 månader och 2 dagar. Ali Gudrun Doris Årebjörk, i en ålder av 93 år, 10 månader och 22 dagar. Anna Victoria Pettersson, i en ålder av 33 år, 6 månader och 14 dagar. Ann-Sofie Monica Emilia Rinne, i en ålder av 35 år och 27 dagar. Pierre Bengt Göran Stolt Johansson, i en ålder av 31 år, 8 månader och 25 dagar. Lars Gunnar Petrus Törnstrand, i en ålder av 88 år, 10 månader och 23 dagar. Och Bengt Ove Folke Österberg, i en ålder av 79 år, 2 månader och 19 dagar. Tack för allt de fått vara, betyda och ge. Låt ditt eviga ljus lysa för dem. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber för vårt stift, för alla som lever, bor och verkar här. Vi ber för vår biskop och de som fattar beslut. Om din andes vägledning, om öppenhet för att gå dina vägar. Vi ber för den världsvida kyrkan, för de kyrkor, församlingar och medkristna som vi har gemenskap med genom Borgå-gemenskapen. Idag särskilt för Uppsala stift, ärkebiskop Antje Jackelin, Karin Johannesson och kyrkan i Wales, Landlafs stift, biskop June Osborne. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek.
Vi ber fram våra bördor i hopp och i tillit till dig som är kärleken. I Jesu namn. Amen. Jesus Christ.
Kristus, vår Herre. Han var föraktad och övergiven av alla. Genom hans död besegrade du döden. Och i denna måltid ger du oss del av din seger. Därför vill vi med dina trogna i alla tider och med hela den himmelska härskaran prisa ditt namn och tillbedjande sjunga. O Gud, i Kristus går du från tomhet och död och gör det omöjliga möjligt. Ge oss liv så som du gav honom livet. Räck oss i detta bröd och vin, din välsignelse och kärlek. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät. Detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade och gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. Gud, din kärlek bär allt. Sänd din ande till oss och till brödet och vinet. Kom och gör världen hel. Din är all ära och härlighet i evighet. Amen. Vi ber tillsammans så som Kristus själv har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter ger oss gemenskap med Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp, ty alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid var med er. Herrens frid var med er.
kom, för nu är allt tillrätt.
Vi har nu tagit emot vår Herre Jesus Kristus. Han bevarar oss till evigt liv. Amen. Låt oss tacka och be. Vi tackar dig Jesus för att du möter oss i nattvardens bröd och vin. Du gick korsets väg för vår skull. Du delar lidandet, nöden och utsattheten. Hjälp oss att följa dig och bli allt mer lika dig. Amen. Ta emot Guds välsignelse. Herren välsigne er och bevare er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Låt oss gå i frid i vår Herres Jesu Kristi namn. Amen.